Allihopa, idag så ska jag ranka en av Jockes ranks video. Vänta. Så, oj, kul. Jag tänkte, oj. Imorgon ska jag försöka mig på ett extremt svårt prank ihop med Stockholm Panda. Och även denna gång kommer jag ta hjälp av V-lagarna på vår gemensamma kanal för att klara av detta prank. Det är nämligen så att Jonna tror att vi ska... Det här kommer bli lång video. Men vi ska exposa den här. Men det Jonna inte vet... Vänta. Bilen Så ja. Skriker lite på mig. Och ja, nu har jag Vänta, där hade vi första exposet. Stängd och vi står här på parkeringen och ja, jag ska visa er, det är inte en enda bil på parkeringen faktiskt typ. Som ni ser så är parkeringen ganska ödelagd här. Riktigt snyggt gjort utav mig. Jonna har nu stannat bilen igen för att skrika lite på mig. Verkligen stannat bilen igen. Verkligen igen. Som ni ser, kolla på den där grenen där. Eller på träden utanför bilen. Och kolla nu. Jag ska visa er, det är inte en enda bil på parkeringen. Mina säger, nu har vi stannat igen. Parkeringen ganska ödelagd här. Riktigt snyggt gjort utav mig. Nu, det är exakt lika. Om man säger till att man ska gå igen. Nu har jag i alla fall satt på en mygga här så att vi kan gå ut och göra lite picknick för det blåser lite. Ja, men Ja, det ska bli en jättemysig V-lag. Ja, jag hoppas det. Ja, jag får pissa först. Jag med. Ja, så kör ner där bakom eller något. Du ser bakom den där jävla skiten. Nu kör de, ja. Bilen står där nere. Nu piper den här, vet du. Då måste jag ha bälte på mig. Även när man åker på en parkering så behöver man bälte på sig. Nu sticker jag ut på lite pissepaus här innan vi ska ha lite mys med picknick. Du har i alla fall en munk, du har Tom och Jerry-kex, du har fingrar, du har festis, du har en jävla massa andra. Det blir vi glada i. Precis. Skynda dig. Åh, hur mycket är det då? Du måste ha nyckeln. Det går inte att öppna. Hur många grader skulle det vara imorgon då? Va? Hur många grader skulle det vara imorgon då? 19 tror jag. Och idag? Va? Och idag? Där. Det där Jocke dricker något. Och jag måste se det. Där. Då är det alltså 14 sekunder mer. Nu ska jag räkna en grej. Så ja. Vänta lite. Nu ska jag göra lite grej. Yeah! Röven skakar till musiken liksom. Okej, nu fortsätter vi exposa. Då måste jag knäppa av först. Alltså driver han eller? Är de med varandra eller är de utan varandra?
Vänta, kolla här. Första videon så är de meddela polisen så fort. Bran eller? Den vädjar också till allmänheten att vid eventuellt skådande av jättepannan meddela polisen så fort som möjligt. Där. What the fuck? Alex! Oh my god! Hallå? Alex! Mm. Jag tar Jockes eller Jockes mobil. Nej, snart. Nu. Vad ser du med händerna? Han har bytt lösenord. Det står ju till och med där. Bytt lösenord till mitt mobil. Kolla. Hon gör ju inte ens något. Kolla. Men vet ni hur dum han är? Man kan ju gå in på nödantal och ringa. Han tänkte inte på det. Alex! Så det var allt Exposar för den här videon. Om ni vill se mer efter den här. Så heter den Animal Escape Prank här. Så avslutar vi den här videon. Så hej då!